Normalt sett är marknaden mycket effektivare än staten att bedriva ekonomisk aktivitet. Att företagen vet vad vilka produkter och vilka produktionsmetoder som är bäst. Och det är väldigt få exempel på det. Staten har visat sig vara en bättre entreprenör än det privata näringslivet. Det finns då omständigheter där marknaden faktiskt kommer att misslyckas och inte göra det som är bäst för samhället, om man så säger. Och det är när näringslivets aktivitet påverkar andra aktörer. Ett exempel på det här är ju det som är på alla läppar just nu, alltså klimatfrågan, där företagen i sig inte bryr sig om eller tar hänsyn till de effekter som sker på klimatet, och då kan det finnas skäl för staten eller en överstatlig organisation som EU eller hela det globala samfundet att ingripa i och försöka styra det på rätt sätt. Dagens rapport från Industrins ekonomiska råd hanterar just de här frågorna. När är det motiverat för staten att ingripa med statsstöd eller på annat sätt i marknadsekonomin? Och hur ska man se på EU:s klimatprogram som heter Fit for 55? Vad är Sveriges roll i det? Och hur förhåller sig EU:s politik till Sveriges och sådana saker? Så det är väldigt aktuella och relevanta ämnen som tas upp i den här rapporten.